motståndarna Alexander Karelin. Lyftkranen från Sibirien. Den starkaste av alla ryska björnar i historien. Alexander Karelin från Novosibirsk i tidernas största och mest överlägsna brottare. Man kunde se skräcken i hans motståndares ögon. Här har vi Thomas Johansson, OS 88. Johansson kan knappt andas. Och när han sen flyr mattan drar han med sig domaren i fallet. Och så är det OS-final 1992. Johansson är än mer chanslös. Ja, det var ingen hjältemodig svensk insats. Det tar slut efter 1:33 och numera är det 99-0. Känner du dig slagen redan på förhand? Inte på förhand, men visst är han ganska omänsklig redan. Något år tidigare gör Karelin ett besök i Sverige och deltar i den svenska gärdsgårdsserien. Enligt Brottningsförbundets nya regler får en svensk klubb numera ställa upp med två utlänningar. Och GAK tog hit Alexander Karelin. Hur är det möjligt? Det är reklamskyltarna som gör att GAK har råd med världens bästa brottare. Familjen Arnqvist är skyltbranschens okrönta kungar. De betalar för Karelin och får igen pengarna när tv kommer på besök. Vi vill visa Karelin i vår tv och han får västvaluta. Och så här går det till. Det måste vara några av brottningshistoriens mest ojämna matcher. Чем серьезнее соперник, тем больше удовлетворения приносит победа. Тем больше ты прилагаешь усилий, тем больше, значит, ну, как сказать, есть место для творчества. Это самое лучшее, считаю, в спорте. Когда встречаются равные люди и в тяжелом поединке они выясняют, то есть кто, то есть без сильного соперника, я считаю, что немыслимо. Under 10 år förlorade Karelin inte en enda poäng. Det blev förlust i sista matchen, OS-finalen i Sydney. Men resten av karriären är en enda lång segerrad. 3 OS-guld, 9 VM-guld, 12 EM-guld. Så det är dags för fest. En av Alexanders träningskompisar, Andrusha, fyller 28 år. Eftersom den här vårdagen i Sibirien bara är minus 20 grader beslutar man sig för att börja festen ute på gården. Ja, det är så varmt att man inte ens behöver några tumvantar den här dagen. Och kommer man från Novosibirsk så vet man hur man firar och ordnar en mysig grillfest.